Svår att vara Torbjörn på i och för sig. Ja, faktiskt. Det är nästan lättare att vara offensiv Torbjörn på den här. Ja. Go, go, double hog. Det hade ju ingen. Jag har blint öga för andra roadhogs. They don't exist. Man borde fortfarande ha en gratis name change. Kan byta till roadhog. Man fick ju en... Roadhog passion, go! Man fick en gratis rename. Oh, jag Starcraft 2 var nytt. Jag har inte använt min. Jag var inte dum nog att döpa mitt account till XYZ258 eller vad det nu folk gjorde. What? För de inte förstod bättre. Det var lite svårt med det där med att ha sitt vanliga namn och sen ett accountnamn eller något. Jag bytte från min gamla link till min nya. Jag kände inte för att ha Goldbessa längre. Det är som det gäller från Final Fantasy 4. Goldbessa. Goldbessa, ja. Mm. Japanska namnet för Goldbessa. Bossa. Just, du vet inte, jag körs Final Fantasy 4 så du vet inte vem det är. Mm. Jag har kört 4 men jag har aldrig klarat det. Ja, okej. Kanske du vet. Det var väldigt länge sedan. Jag spelade den när jag var liten. Jag vet inte om jag kunde läsa på den tiden. Det är inte engelska. Au, sniper. Sniper in där, Subis. Se upp för det. Fick upp min teleport efter att jag dog, som vanligt. Men vad fan? Var var den nu då, sniper? Den är alltid på en jävla sneakställe. Nu står den inne i dörren där. Kull, det är allt utom eliminations nu. Måste jag döda mer. What the fuck? Tracer bakom oss. Ja, mitt vapen funkar inte. Jag stod för fan med lay range och mitt vapen vägrade skjuta. Jag vet inte vad som var fel på det. Det är min teleport borta. Yeah, fuck it. Let's change. Yay, jag fick honom. Damn it! What? Vad hände med... Nej, det var någon som ringde, så jag började svara. Aha. Jobbet ringde så jag besvar. Måste ju röra på dig också. Jag har spånat nyss, så du får ingen. Men Nexalvon är dum nog att bli invite här fast han spelar, så du frågar honom. Jag kan ju bara hoppa in via... Vad fan är jag? Nej. You're in game! Leaving your game! Om jag tracer ner ett rom. Bara se bomben ligga vid fötterna medan man healar så kan man inte flytta på sig. Du får lära dig att ta dina droger och gå samtidigt. Stop shooting me. Det tycker jag de borde göra.
buffar Odog lite. Han ska vara en ballettdansör liksom när han tar drogen. Jag skulle vilja se Odog i ballettkostym. Det skulle vara skitbra. Du kan inte skjuta någon som inte tar skada. Man skulle ju sluta ta skada det. Jag blev slipad av någon. Man använde ju den precis när han, när du gjorde upp. Nu står hon och väntar på dig där. Och sövar dig. Det gjorde hon. Den borde vara på kolla. Fast nu i och för sig. Det är riktigt lång tid som har gått. Passerat. Boom. Dog han. Han la en bomb på sig själv alltså. Yep. Jag du får inte missa så där. Ja, var för nära. Så dödar ni allting. Men och så missar du igen. Så blir jag... Och så dör du. Jag hann heala mig själv i luften i alla fall, så jag fick lite healing på vägen ner. Alltid något. Det hade ni aldrig klarat, va? Nej, jag... Hade jag puttat ner Roadhog så hade han hookat sig. Men vad fan, kom man över ändå den där saken? Nu får du stoppa dem här subis. Jag tror på dig. Nej, det gör jag inte alls i och för sig. Åh, vad många de ska vara. Vi kunde ha dödat hälften av den där. Alla andra var ju döda, du gick ju in ensam liksom. And again, I... Alltså... Han fast gör 250 skada i ett skott, Hanso. Det är lite väl mycket, kanske. Kanske var det skott. Eller har det ju Hanso. Jag tänkte på Genny. Men jag min kan hugga kurs att gå ner här med en massa. Se! Hanso, damage per shot, 29 till 125. Headshot damage, 58 till 205. Mm. That's awesome. Se, scatter arrow, 75 per arrow, 5 total arrows with 3 bounces each. So basically, med riktig tur så skulle han kunna one-shotta Reinhardt. Wow, till och med hans vision arrow gör damage. 29 till 125, headshot damage 58 till 250. Bra, han dödar Roadhog. Han hade en plupp. Nu ser jag Genji här. Damage per shot 28. Headshot damage 56. Du får spela bättre, Marvira. Funkar ja, det jag spektade dig, så no pressure. Det är därför du klagar på alla hugsen. Fan of Blades. Damage per sure igen, 28. Ja, det är samma. Kolla, jag går under en steg här. Ja. Ja. Impressive. Nu har jag bara hoppat runt och sett att payloaden går baklänges. Där kommer en... ult. Det är därför jag missar alla huggsen, för att du tittar på mig. Du ska inte säga det. Det var ingen som utnyttjade så stort att du var väntad för att bli dödad. Det är väldigt mycket ults här just nu. Jag ser det. Du lyckades sucka någon, grattis. Tack. Får du lite klapp för dig. Har de två Reaper också? Yes. Åh, oh, titta du! Ja, oh! Jag skulle säga att du inte dog, men du gjorde det. Det var tre Reaper. Och han bytte till apa liksom, det är ännu värre mot de jävla Reapersen. Och där kom en Hanso och... just det. Åh, oh, det har blivit en invited. Jag slapp göra det. Luktar det konstigt med energidrycken, va?
Lukta på glöggen, pojk. Låter katten smaka lite. Nej, hon ryggar bara tillbaks när hon får lukta på läsk. Jag tror det är kolsyran som åker upp i näsan på den eller något. Makes you cough and die.